Okej. Okay. Så funkar det ens subtiteln på den här? Föreläsningen är till för att ge en vokabulär i testning. Något gemensamt språk med mig så att vi kan prata med varandra om de uppgifter och de olika scenarier som ni presenteras för. Och föreläsningen är också viktig för tentamen på slutet. Så den kommer delas upp i lite olika delar. Jag tänker att vi kommer gå in på dem helt enkelt. Men allra först ska vi köra en liten historia. För jag ville ju bli spelutvecklare, det var liksom anledningen till att jag började programmera. Jag och en kompis som heter Tobias Olsson, som ni kanske har träffat i tidigare kurser också. Vi tänkte så här att vi ska göra ett enkelt spel först. Vi gör en breakout-klon. Några kanske har spelat Breakout, några kanske har spelat något som kallas för Arkanoid. Det var i alla fall ett spel där man studsar runt en boll, och när den bollen träffar brickor så går de här brickorna sönder. Och så får ramlar ner bonusar. Och så får man kanske en bättre boll. Så ni kan se i det nedre högra hörnet så har vi någon form av eldboll. Men den eldbollen är också crazy, så att den går inte riktigt rakt, utan den går i små loopar eller så här sinusvågor typ. Och sen så tänkte vi att vi måste göra någonting nytt med det här, så vi gjorde 3D-miljöer som är animerade. Så den här lastbilen här är uppbyggd av Brock, och hela lastbilen roterar i skärmen, men spelet är fortfarande i 2D. Så att man kolliderar i 2 dimensioner med en modell i 3 dimensioner kan man väl säga. Vilket vi tyckte var jätteunikt. Spelet hette Spheroid från början. För vi hade en liten, alltså det man hade styrde själv var en liten sfär. För vi tänkte att det gav bra styrförmåga. För att om du studsar en boll på en annan boll så kan du liksom styra riktningen på den här. Så har du liksom en liten böj där uppe, så kan du liksom, du kan välja. Så du kan få jättebra precision. Det var också assvårt och jättetråkigt. Vilket vår utgivare som var Alaware Games berättade för oss på ett sätt som gjorde att det kändes ungefär som att få en spark i magen. Men vi reste oss från det där och så hittade vi på en liten robot där istället som med hjälp av kraftfält byggde upp en plattare aria som var mycket lättare att spela. Och så fick det byta namn från Spheroid till Timebreaker. Det här var skitkul. Vi jobbade länge med det. Jag tror det tog 2 år eller någonting att komma liksom från de första versionerna som vi säkert hade uppe efter 2 veckor eller någonting sånt där, till en version som faktiskt gick att sälja. Och det här spelet har ändå sålts rätt mycket. Men mot slutet av spelet så råkade vi ut för någonting som inte kändes så himla kul. Det var nämligen så att för vissa datorer, för vissa drivers, så kraschade hela datorn när man startade spelet. Och det hände inte alltid, det hände ibland. Efter ett tag så förstod vi att det var bara vissa grafikkort eller datorer med Intel-grafikkort. Och det visade sig också att det var en viss drivrutin till den här grafikkortet som det här gällde för. Problemet var att precis då i den tiden så fanns det här grafikkortet på typ 30% av marknaden. Och drivrutinen var den default drivrutinen som de här korten installerades med. Och folk uppdaterade inte sina drivrutiner, för det fanns ingen automatik för det på den tiden. Vilket betyder att spelet, trots att det var askult och askul att spela och jätteflashigt, och ni ser ju hur kul det ser ut liksom, så gick det inte att spela, och det gick inte att sälja, för man kan ju inte sälja en grej som kraschar någons dator. Kraschar någons dator så, alltså scenariot som vi såg framför oss var ju liksom att vi kommer bli stämda. För det här liksom, min dator gick ju sönder när vi körde det här liksom. Jag fick installera om den alltså många gånger. Så jag letar efter det här felet. Och
fick köra programmet och försöka förstå vad är det för någonting som gör det här? För det uppkommer inte på andra saker. Och efter mycket om och men så förstod jag att okej, det är ingenting i vårt spel. Så det händer aldrig det här på en annan dator. Och uppgraderar drivrutinen så händer det inte heller. Så att det är någonting i den här drivrutinen. Men vad är det mellan mitt spel och drivrutinen? För det händer inte alltid liksom. Och det tog mig ungefär 6 månader att debugga det här. Att skaffa mig den kunskapen utifrån vår kod, drivrutinen och den hårdvaran. Så att jag kunde förstå att okej. Okay, om jag laddar in en textur, och en textur är liksom en bild, det kan vara till exempel ja, men ögonen på den lilla roboten där nere är en textur. När jag laddar in en textur så måste jag på en gång, direkt innan jag laddar in nästa textur, använda texturen, alltså rita ut den någonstans för att den faktiskt ska laddas in. För i den här drivrutinen så hade någon programmerare tänkt att det var väldigt smart att vi laddar inte in. När någon ber om data så laddar vi egentligen inte in det datat. För det kan ju vara så här att man sedan inte använder den här bilden. Och om man inte använder den så är det ju slöseri med resurser att ha laddat in den. Så vi gör någonting som kallas för deferred loading. Då, eller ja, typ lazy loading. Om man då har laddat in tillräckligt många texturer. Och så vill man använda dem alla på en gång. Då kraschar det i alla fall den här. Så efter 6 månader, och sättet jag fick debugga programmet var i stort sett att jag fick plocka bort hälften av koden. Och så fick jag köra programmet tillräckligt många gånger för att veta att oj, nu har jag nog plockat bort buggen. Och så fick jag liksom lägga tillbaka den andra halvan av koden. Jag tänkte ge upp. Tänkte slänga det här projektet, för det var liksom inte kul längre. Men så en dag och tillsammans med Intels ingenjörer som blev inblandade i detta via forum och sådär, och de var ju behjälpliga. Jag fick skapa en liten version till dem så att de kunde berätta för mig vad det var för någonting. Så när jag väl hade minimerat ner mitt spel till en pytteliten bit som ibland fick buggen att uppträda, kunde jag skicka den till dem och så fick jag tillbaka och ja, men det beror på det här. När vi väl hade rätt ut det där efter 6 månaders arbete och ganska många timmar för mig, så hittade jag följande i Doom 3s alldeles nysläppta kod som de släppte där på hösten. Och de har ju tydligen fixat detta. De visste om detta och så släppte de koden. Men tyvärr hade jag inte kunnat läsa det här innan. Men så de hade ju det här i sin Doom 3-motor redan innan detta då. Men vad det här lärde mig i alla fall, det är ju en hel del om testning. Hur viktigt det är att få feedback tillbaka från ett system om hur det systemet fungerar. Och det lärde mig också att ja, men det är inte alla buggar som är i din kod, utan din kod lever i en värld någonstans med hårdvara och med mjukvara, med servrar och med klienter och med användare som konfigurerar sina datorer och installerar saker och där. Och det är en otroligt komplex historia och vi behöver utföra testning för att kunna förstå egentligen den här komplexa världen. Vi behöver få feedback tillbaka. Så vad testning är att visa att ett program gör vad det ska göra, men också att hitta defekter om de finns och helst innan vi använder programmet liksom hos användaren. Alltså det kan kosta oss en hel del saker om vi ger ett program, precis som i min historia, kan det kosta oss en hel del saker om vi ger ett program till någon där buggen uppträder. Och i många fall kan det ju vara så att de här buggarna kostar oss en hel del pengar. Jag tänker om man... Ja, men gör man en webbshop eller någonting sånt här. Tänk om folk kan köpa saker till väldigt mycket billigare pris än vad sakerna kostar för oss i inköp. Och om folk ser de här buggarna, tänk om de slutar använda vår produkt. Det finns också en annan del av detta som jag tycker är otroligt viktig. Och det är ju den här... Alltså mitt förtroende för min kod var ju ganska lågt där ett tag. Jag ville ge upp. Och det där är ingen bra känsla. Så.
Okej. Men att visa att ett program gör vad det ska göra och hitta buggar. Så vad det ska göra, vad programmet ska göra, det behöver ju ha någon form av tanke om. Vi, om ni nu har läst några kurser där man skriver krav, skriver ju krav. Det kan ju vara i use cases, det kan vara i listor, det kan vara på många olika sätt. Och de här kraven, de beskriver ju vad programmet förväntas att utföra. Det är expected behavior. Och sen, vad programmet egentligen gör, det är ju någonting annat. Och det kallar jag för det actual behavior, alltså vad programmet ska göra då. Och att upptäcka defekter är egentligen att se när det förväntningen och vad det faktiskt gör skiljer sig åt från varandra. Så testning och ett testfall är egentligen att vi skapar någon form av input till vårt program. Och sen skapar vi någon form av förväntning eller en beskrivning av en förväntning av hur programmet ska bete sig för ett visst system. Så, okej. Om vi nu gör detta så får vi reda på hur väl systemet och kraven överensstämmer med varandra. Kraven berättar vi ibland som en specifikation. Så våra krav kan vara en specifikation. Jag får frågan, vad är actual behavior på svenska? Ja, faktiskt beteende då. Så vi har förväntat beteende och faktiskt beteende. Om systemet och kraven överensstämmer med varandra, så det finns ju någon anledning till att vi vill göra det egentligen. Vi kallar det för verifikation. Men vi gör också, här är det nog faktiskt, vi vill också att själva, alltså målen för att vi har det här kravet uppfylls. Och jag skulle vilja säga, det är någonting som kallas för validation. Vi kommer in på de här två begreppen lite senare, och de beskrivs ju i kurslitteraturen också. Ja, vad hände med mig när jag hade den här buggen? Jo, mitt förtroende, självförtroende för oss som utvecklare och för systemet och koden, det var ganska lågt. Så genom att testa så ökar jag förtroendet för koden, och det var viktigt för mig som utvecklare. Men det är också viktigt för kunden i sig, den som kanske har beställt systemet av dig eller den som ska använda systemet av dig då. När jag utför min testning så hittar jag själva, eller förhoppningsvis, målet är ju att hitta buggarna och problemen och effekterna i det här systemet. Men det är inte det enda målet jag har, utan jag vill också förstå hur systemet fungerar. Det vill säga, om jag gör detta i systemet, händer det som är förväntat. Men det finns också en djupare förståelse här. Alltså, uppfyller jag egentligen kraven? Och är det här rätt krav för den här kunden? Vilket jag tycker gör testning väldigt spännande. För egentligen är det här ganska kravnära. Och idag när man har förstått att testning behöver ske tidigt i utvecklingsprocessen, kanske från början egentligen, att man tar in det här, så blir det ännu tydligare. Att det vi gör egentligen är att vi provar olika saker, testar olika saker, och så ser vi vad det här är bra för vår kund. Så vi får en djupare förståelse om systemet och kraven, och hur vi kan uppfylla kundens behov med det här. Och det här är ju, vad ska jag säga, det är mycket mer intressant än att bara titta på om ett system verkligen uppfyller ett visst krav eller inte, den här verifikationen. Så validering var det ena begreppet, och då brukar man säga så här: bygger vi rätt produkt är validering, alltså att vi tittar på de här kraven, har vi rätt krav, och om vi ska göra det egentligen, så behöver vi på något sätt köra systemet och se om det uppfyller kundens förväntningar och behov.
Jag fick en fråga här nu. Så här i efterhand, hur skulle ni ha gjort för att undvika problemet i spelet? Vilken sorts testning hade ni hade gjort att ni inte hamnade i 6 månaders felsökning? Mm. I just det här fallet så ser jag det här som en väldigt svår bugg. Jag har faktiskt inte några jättebra svar på det här. Jag vet faktiskt inte riktigt om det hade gått att undvika. Jag tror det hade varit bra för mig att ha ett pyttelitet teknologidemo liksom, där, som inte innehöll hela spelkoden. Och det var i stort sett vad min felsökning ledde fram till. Alltså att jag minskade mängden kod. Jag tar bort alla banor. Jag tar bort alla monster. Jag tar bort alla brickor. Men jag har fortfarande problemet kvar där, skulle jag säga. Det var nog egentligen det som... Det är frågan om vi hade kunnat haft det i början egentligen. För den här buggen uppträdde inte varje gång jag körde systemet, utan kanske var tionde gång. Så jag fick liksom ta bort kod, köra systemet kanske 10-20 gånger, ibland en gång bara, för att se om buggen uppträdde. Så alla saker är inte så lätta. Men hade jag inte kört, hade inte testat systemet på många olika datorer, så hade jag inte hittat det här. Hade jag bara kört på den här som har en Nvidia-processor eller en AMD-processor, så hade ju buggen funnits kvar. Då hade vi aldrig kunnat liksom hitta och förstå att det var. Då hade den kommit ut till kunden. Så det som vi gjorde var bra. Det var att okej, vi skaffar olika typer av grafikkort och skapar en testmiljö. Och då hittade vi buggen. Så, men i alla fall, validering handlar om att ha ett högre fokus. Löser vi problemet som kunden har här? Och så har vi ett litet exempel. Nu ska jag säga, jag skulle nog nästan vilja ha... Just det. Men det här, nästa exempel handlar egentligen inte om det som jag säger som validering här nu, utan vi som utvecklare, den första lilla glada gubben här, är någon utvecklare eller någon kund kanske till och med som har en idé om ett system. Och ni ser att det är lite sträckade runt de här grejerna, och det är för att det bara är i idévärlden. Utifrån detta så skapar vi någon form av specifikation, det vill säga en beskrivning av den här idén. Och då skriver vi då en orange rektangel, och den ska vara placerad eller med en viss storlek. Och så säger vi en grön cirkel med en viss radie ska ritas ovanpå. Och den här specifikationen, det är inte säkert att det är samma person som har idén som läser specifikationen sen. Och den här specifikationen kan vara use cases. Så ni vet kanske från tidigare kurser att man skriver de här lite flummigt med en annan anledning. Men den här utvecklaren som läser den här tänker någonting annat. On top betyder liksom ovanpå. Och sen gör den här så gott den kan, den här programmeraren. Så att den implementerar. Men nu råkar det vara så att den orangea rektangeln hamnar ovanpå den gröna cirkeln. Och det som inte fanns med i specifikationen, det är ju sånt som på något sätt blir variabelt som går att tolka. Och av den anledningen så skiljer sig implementationen, alltså själva koden och vad den gör, utifrån specifikationen, utifrån, den kan också skilja sig från vad programmeraren själv tänker att den här koden borde göra. Alltså vi skapar från programmerare kod som inte är perfekt. Så därför gör vår kod andra saker, för att vi har missat någonting. Vi gör ett litet misstag kanske då. Men det kan ju också vara att specifikationen inte är tydlig när det gäller det här. Och det skiljer sig också från själva idén, som tyckte kanske att den här gröna cirkeln måste sitta ute på högra hörnet här för att det ska vara bra. Okej, okay. Så vi får en implementation som skiljer sig där. Och vi har då en möjlighet att skapa tester för att undersöka det här. Så nu låter vi samma person som har skrivit kraven från början och som har idén om det här, att beskriva vad den tycker är viktigt genom att skapa specifika tester. Okej, det som den tycker är viktigt, det är att färgen på den orangea rektangeln, det är den färgen som är det viktiga.
var den gröna cirkeln är, det spelade kanske ingen roll för den. Egentligen är det här testet i alla fall. Och vilken färg det var spelar ingen roll för den. Om den är bakom eller så spelar ingen roll heller. Utan okej, jag vill ha precis den här orangea färgen. Och då kanske det överensstämmer, eller så överensstämmer det inte. Jag kan inte själv via en RGB-kod se skillnad på de här två. Om det nu skiljer sig. Så, vi kommer titta lite på det senare. Så testning knyts på något sätt från en idé eller från en specifikation. Och berätta för oss om implementationen är rätt. Och i det här fallet så har vi bara ett test som testar bara den orange rektangeln. Och vi testar bara om färgen var rätt. Och det har vi tydligen fått hyfsat likt, tycker jag själv i alla fall utifrån det här. Så det vi gör här och det vi höll på med, det kallas för verifikation. Så bygger vi den här produkten på rätt sätt. Och då testar jag egentligen om vi möter de kraven som vi har skrivit ner i vår specifikation. Alternativt, vi testar om vi möter de kraven som finns i den oskrivna specifikationen också. Och har vi en oskriven specifikation, alltså vi inte har skrivit ner våra krav utan vi skriver tester på en gång och har kraven i huvudet, så blir ju våra tester en specifikation av det hela. Vi berättar med testerna vad det är systemet ska göra. Så verifikation då. Då försöker vi hitta felaktigheter i hur koden implementerar de här kraven. Så vi försöker hitta någon form av input som gör att beteendet, eller som egentligen kan visa när beteendet hos systemet är felaktigt. Och jag tänker att det här är en lägre nivå än validering, som handlade om, validering handlade ju om att bygger vi rätt produkt egentligen? Löser vi kundens problem med hjälp av detta? Medan verifikation är, har vi byggt en produkt som uppfyller kraven? Den specifikationen. Det finns även ett uttryck, och jag tänker här om ni börjar googla på verifikation, så finns det något som kallas för program verification. Som egentligen, det är lite besläktat, men det betyder i stort sett att vi skulle vilja verkligen bevisa att vårt program fungerar som det ska för varje. Och man skapar ett matematiskt bevis för detta. Men det är bra att veta att det här är två olika saker. Så verifikation när det gäller testning handlar i alla fall om att okay, vi skapar testfall, vi försöker hitta buggar, vi försöker se att krav och implementation liknar varandra. Eller har liksom, vi har nått specifikationen då, helt enkelt. Med vår vokabulär i testvokabulären så skulle vi kunna uttrycka programverifikation som att vi visar att det inte finns något fel för någon input helt enkelt. Men vi kommer kolla mer på det senare. Så för att uttrycka detta på ett till sätt så skulle vi kunna säga här den blåa rutan och den gröna rutan och den grå rutan, hela den arean här är vår specifikation. Det är alltså någon form av beskrivning av kraven. Vi kan ha den i huvudet, vi kan ha den på papper, vi kan kommunicera den till någon annan, vi kan ha missförstånd och sånt där i den där, absolut. Och sen den gula rutan och den gröna rutan och den grå rutan tillsammans är själva implementationen. Och då från början så har vi ju ingen implementation. Då kanske vi bara har specifikation. Bara en idé om vad programmet ska göra. Och sen så implementerar vi saker. Och när vi gör det så kan det ju finnas saker som vi ännu inte har implementerat. Detta kallas för omissions. Så vi kan ju alltså ha ett fel i programmet som är, jag har inte implementerat den här delen ännu. Och det kallas för fault of omission. Så vi har ännu inte implementerat detta. Och det är en viktig bit utifrån som testning också berättar för oss. Att har vi ännu gjort detta? Och det är faktiskt så att det där övergränsar lite till validering. Så att man brukar titta med valideringstester. Så brukar man skapa ett testfall för varje krav. För att veta att har vi ännu gjort den här grejen? Finns det med i vår implementation eller inte? Och det kan ju vara superviktigt för att visa för en kund som har bett om någonting att okej, men alla grejer du har bett om finns med här. Det är en typ av validering.
Okej, okay, sen kan vi faktiskt göra implementation som går utanför kraven också. Så att jag implementerar någonting mer. För jättelänge sedan så hade vi en gästföreläsare som hade gjort ett jättehäftigt editeringsprogram där man kunde i tre dimensioner rita tillsammans, alltså typ skapa 3D-modeller, och så kan man måla på de här 3D-modellerna. Så man kan liksom måla dit en mustasch på den här, och vi kunde göra det tillsammans över nätverk och sånt där. Och i hans gränssnitt till detta så fanns det liksom, om du klickar på den här pixeln här borta så dyker det här spelet upp. Så dök det upp lite rymdskepp så här. Och de rymdskeppen hade ingenting med själva kraven på den här produkten att göra. Utan den här programmeraren tyckte det var väldigt kreativ och tyckte det var kul att programmera. Och behövde ta en paus ifrån det och gjorde en easter egg. Det vill säga att okay, vi tillför någonting i det här programmet som inte är tänkt. Som inte finns med i kraven. Nu kanske easter eggs skulle kunna vara en del av kraven. Det vill säga att vi vill ha de här överraskningarna. För att det uppfyller någon form av mål hos vår kund. Att ha den där, att kunden har kul. Men vi kan i alla fall ha delar av implementationen som faktiskt inte är kopplat till något krav. Och vi kallar dessa för surprises. Nu behöver inte en surprise vara en dålig sak. Det kan ju vara en programmerare som har tänkt själv. Så. Och det kan vara... Men om det inte liksom finns någon form av överlapp med någonting som uppfyller någonting för kunden, då kallar vi det för en surprise. Så. Nu, i och med att specifikationen kan finnas i huvudet på någon, så är det här inte liksom, det är inte sån här clear cut koncept som är så absoluta. I vissa projekt kan det ju säkert vara så att vi har en väldigt tydlig specifikation och vi kan skapa testfall till varje del här. Okej. Okay. Om vi har specifikationen i huvudet så kanske det inte är så lätt att skapa den här bilden som jag visar här just nu. Okej, men det vi kallar för faults då, eller buggar i alla fall, det är ju delar i vår kod som inte gör som det står i specifikationen. Någonstans så har vi någon del av koden. Vi skulle potentiellt kunna säga att okej, vi har en surprise, alltså en del av implementationen som inte uppfyller något krav, som också är buggig. Men vi kan inte veta, eller det är svårt att veta att den är buggig för att vi har inget krav som berättar att det är fel på den biten kod. Vi skulle ju förstås kunna ha att programmet kraschar och att men då skulle jag säga att då finns det ju faktiskt ett krav som säger att programmet får aldrig krascha. Är ni med ungefärligt på hur jag tänker här? Så verifikation är i alla fall att kontrollera den här gröna arean, eller på något sätt kunna se vilka delar av specifikationen fungerar och vilka delar fungerar inte. Okej. Okay. Jag vill också lägga till ett koncept till som är checking. Och checking är att om testning är en kreativ och vad ska jag säga, någonting där vi behöver använda våra tankar ganska mycket. Och det är egentligen en process där vi kommer på vad det är vi ska testa och hur vi ska testa. Och vad vi ska mata in i programmet och vad vi borde se utifrån programmet då, om saker och ting fungerar som det ska. Det är testning. Sen har vi även checking. Och checking är att köra ett visst test. Och faktiskt titta på outputen. Det är lite mer det här mindless, mata in en trea nu. Kolla att det faktiskt kom en sexa som output. Det vill säga, mata in input, kolla output, jämföra med det förväntade. Checking, en del upplever ju testning som väldigt tråkigt. Men jag skulle säga att det de upplever som tråkigt är antagligen checking. Det vill säga att manuellt och repetitivt mata in värden, kontrollera outputen. Nästan allting som vi gör som blir repetitivt, vi som människor, upplever vi kanske som tråkigt. Det är inte alla som är sådana. Det finns de som är jätteduktiga på att göra tråkiga saker och repetitiva saker och duktiga på det och så. Men många människor tycker det är ganska jobbigt. Liksom. Det känns hjärndödande. Liksom. Så. Den här tråkigheten i det här tycker jag är en ledtråd till att vi ska inte göra det.
vi ska automatisera det här. Och checking är också någonting som när vi tittade på, jag tänkte när vi tittar på den här orangea triangeln eller rektangeln här. Det är ganska så svårt att veta om implementationen och testfallet överensstämmer med varandra när det gäller just den här RGB-färgen som vi kommer att kolla på en senare slide. Så saker, vissa saker är ju svåra att göra manuellt också. Och det är en ledtråd till automatiserade. Så testning ser jag som en väldigt kreativ process. Vi försöker fundera ut hur kan jag skapa tester som hittar de här buggarna och som avslöjar för oss ifall programmet är bra eller inte ur då både valideringssyfte och verifieringssyfte. Okej, sammanfattningsvis av den här första delen är att testning är att komma på olika sätt att köra ett program. Alltså vi behöver få igång koden. Det är en dynamisk process egentligen där vi kör koden. Och vi vill hitta fel koden då, eller buggar. Så kallar de. Och checking då, alltså testning leder till checking och i checking så matar vi in värden och så jämför vi det förväntade utdatat med det faktiska utdatat från programmet. Validering var mer övergripande, mer generellt. Vi tittar på, får kunden sina mål uppfyllda av systemet? Vi kunde genomföra det genom att liksom, ja, men vi har ett testfall per krav. Och sen har vi verifiering. Uppfyller vi kraven, det här överlappar kraven och vår implementation varandra. Hitta buggarna om de finns där. Coolt, jag tänker att vi ska ta en paus nu. Men vi kan stoppa inspelningen och så tar vi.